Vi har ju valt titeln ett kulturmiljö, en doldis i kultursamverkan för den här konferensen. Och det är den. Kulturmiljöarbetet är en doldis på flera sätt. Dels av det skälet att kulturmiljö på något vis döljer sig bakom kulturmiljöbegrepp eller bakom museiverksamheten i förordningen. Det är otydligt var det ansvaret finns, kanske både för politiker och tjänstemän. Och det blir kanske också lite svårbegripligt när institutionen, museet, länsmuseet, får på något vis representera kulturmiljön som inte i sig är institutionell utan som faktiskt finns överallt och på ett eller annat sätt berör alla människor. Vårt, ska vi säga, lite egen nyttiga syfte med att bjuda in er, för ett sånt har vi naturligtvis från Riksantikvarieämbetet, det är ju att vi behöver er hjälp av flera skäl. Och inte minst därför att vi har regeringens uppdrag att jobba med kulturmiljömålen, de nya eller relativt nya nationella kulturmiljömålen som riksdagen beslutade om i bred politisk enighet 2013. Inte bara det, det finns en bredd också bland oss som är samlade här idag. Det finns politiker, regionala sådana, men även ifrån museistyrelser, kommuner. Det finns tjänstemän ifrån regioner, landsting, företrädare för länsstyrelser, regionala museer, länsmuseer och så vidare. Med anledning av målen har vi fått ett regeringsuppdrag tillsammans med länsstyrelserna arbeta fram en vision för hur kulturmiljöarbetet bör utvecklas till 2030. Och det arbetet är inte begränsat till bara oss och länsstyrelsen, utan det kommer att involvera, vi vill involvera många olika parter i det arbetet. Och det kommer vi att komma tillbaka till framåt slutet av dagen och berätta lite mer om det uppdraget och hur vi tar oss an det. Conny Brännberg är ordförande i kulturnämnden i Västra Götalandsregionen. Det här med gränser kan man ju fundera på nyttan med och varför vi har så många olika typer av gränser. På något sätt så blir det alltid så att en gräns markerar ett innanför men också ett utanför. Och det innebär ju då att det blir lätt att vi talar dem, vi talar vårt, vi talar deras. Och här handlar det ju väldigt mycket vem ansvarar för vad. Vi har mängder utav administrativa gränser med olika uppdrag. Vi företräder olika intressen. Vi definierar oss med olika typer utav uppdrag. Och så har vi satt gränser på många olika sätt. Och det där med gränsöverskridande samverkan är ju en idé att vi träffas här idag. Hur kan vi samverka på bästa sätt tillsammans? Jag var här i en annan roll som inledare också då ifrån Sveriges kommuner och landsting och det här perspektivet liksom med det kommunala självstyret och hävda rätten till att kommuner, regioner får säga sitt i förhållande till statliga verk. Och i det vi jobbar idag med kultursamverkansmodellen så är ju en tanke att vi ska samverka, samråda och ha dialog på alla tre politiska nivåer. Och det tycker jag är ett viktigt bidrag idag att samtala kring. Och hur vi än definierar kulturmiljön så är den ju i kommunernas hägn. Det går liksom aldrig att säga, den är ju platsbunden. Och därför får ju alltid kommunerna ett ansvar. Men den lilla kommunen har ju behovet av sin region eller sin nation att hjälpa till i detta. Och en sån här dag är just det här att vi kan samtala om hur kan vi jobba tillsammans på alla nivåer. Det här med tidiga generationer, vi tar den här metaforen med stenmuren. Några tyckte det var olämpligt att stenarna låg på åken. Det var bättre att göra en mur. Muren fick också en funktion. Den har haft olika funktioner i olika tider. Idag så vill man köra en bred skördetröska. Man vill plocka bort stenarna. Har man rätten att göra det? Och vem ska hävda intresset för den här? Ja, alltså, jag ville ställa frågan idag här om har varje generation rätten att påverka sitt kulturarv? Det vill säga, kan vi göra någonting annorlunda med tidigare generationers efterlämningar? Får vi förändra det eller ska vi alltid bevara allting för bevarande skull? Och när vi ser ett samhälle som förändras väldigt snabbt och kraftigt idag, vad ska vi bevara för kommande generationer och vad kan vi förändra av det som andra generationer har lämnat till oss? Och den frågan är inte så lätt att besvara.
Jag var landsantikvarie i Halland, som ni hörde, under en period. Och det gjorde vi väldigt mycket som var bra. Du nämnde Hallandsmodellen, men vi gjorde också en inventering av alla kulturhistoriskt värdefulla byggnader inom ramen för miljömålen. Vi kunde då presentera 10% av all bebyggelse, att de hade ett särskilt kulturhistoriskt värde och borde bevaras i framtiden. Och vi gjorde det tillsammans med kommunerna, vi gjorde det tillsammans med länsstyrelsen. Och vi i detta fallet är Hallands länsmuseum. Så jag var väldigt stolt över den här bilden. Kolla här hur många kåkar som har ett värde i Halland, vilken rikedom Halland har. Och jag presenterade det för den regionala politiska ledningen. Och man såg inte samma bild som jag såg. Man såg inte det fantastiska Halland, utan man såg ungefär, vad ska vi göra nu då? Nu går det inte att göra någonting. Alltså, var ska vi bygga till Halmstad? Var ska vi bygga motorvägen? Var ska vi bygga vägen till Hylte etc.? EU idag har två problem. Det ena är att det är nationalistiska partier som nu försöker sundra EU inifrån. Det andra är finanskrisen. Vi har en politisk kris, kan man säga, och vi har en finanskris. Och detta måste vi lösa. Våra resurser kommer att gå till att lösa det här. Och ska ni från kulturarvssektorn vara med, så måste ni hjälpa till att lösa det här. Annars kan ni inte vara med. Ni ska nu uttrycka hur ni kan vara med och lösa de här problemen. Och när man stänger då dörren och när det blir skarpt läge, så säger man att det enda som det handlar om nu, det är att skapa nya jobb. Så tydlig är man från EU:s sida. Skapa nya jobb. Och det gör man genom ekonomisk tillväxt, som ni vet. Och idag när vi tittar på ekonomisk tillväxt, så tror jag att de flesta diskuterar i termer av innovationer och regionala innovationscentrum, regional innovation etc. Så för kulturmiljövården så blir det också viktigt att se hur kan vi bidra till att skapa sådana miljöer. Hur kan vi attrahera människor som kan vara med och utveckla det här? Vi har också ett nytt perspektiv med den globala konkurrensen mellan regioner, som gör att regionerna nu fungerar som enheter, och det är då kulturplaner och kultursamverkansmodell etc. ingår i det här arbetet. Men återigen, det är det. Det är den regionala övergripande politiken som då blir viktig. Idag så kallas den ibland för smarta specialiseringsstrategier. Och i det här så har kulturen fått en roll som man på EU-språk kallar för att man ska mainstreama culture. Och det första gången man hör det, så blir man ju väldigt... Vad menar man med det här? Eller hur? Ni känner att det här inte är riktigt det som vi pratade om tidigare när vi pratade om... olika typer av dimensioner och så vidare. Men jag tror att det är precis det som vi har pratat om. Det här är då bilder från min lunchpromenad. Och för mig då så handlar kulturmiljö och kulturarv om kommunikation, skulle jag vilja säga. Det handlar inte om nytta, det handlar inte om utveckling och pengar bara, utan det handlar mycket om kommunikation, tänker jag. Och då tänker jag att kulturmiljöer, de pekas ut. De blir kulturmiljöer och kulturarv just genom kommunikation. I statliga dokument, på olika sätt som man liksom lagstiftar om dem, behandlar dem som kulturarv. Men inte minst, och minst lika viktigt som många har varit inne på då, vi gör kulturmiljöer hela dagarna genom att samspela med bebyggelse, landskap och då varandra. Idag pratar jag om ett pågående forskningsprojekt, precis påbörjat, som handlar om digitalisering av kulturarv, eller som heter Länkat, delat och nätverkat kulturarv. Och man brukar då säga att digitala medier gör att människor i allt högre grad vill göra själva, snarare än ta till sig vad andra har gjort. Vilket då gör att minnesinstitutionernas auktoritet utmanas. Och att det skapas en slags demokratisering av kommunikationen kring kulturarv och kulturmiljöer. Det skapas nya dialoger mellan nutid och dåtid. Det officiella och det inofficiella kulturarvet är två definitioner som jag hämtat från den australiensiska kulturarvsforskaren Rodney Harrison. Och han menar att det officiella kulturarvet, det är det som är utpekat av myndigheter på olika sätt. Och inte bara nationella myndigheter, utan också såna transnationella och globala kulturarvsmyndigheter. Världskulturarv och så vidare är också officiellt kulturarv. Det inofficiella kulturarvet, det är alla de här kulturarven som människor gör själva. Så i föreningar, organiserat, men kanske också till viss del oorganiserat. Och det är en mycket lösare och svårare kategori att få fatt i och liksom kunna beskriva. Och jag börjar också fundera på, när jag använder de här två uttrycken på, och översätter dem på svenska, är det rätt att kalla det för det inofficiella kulturarvet? Vad ger det för associationer? Så ibland kallar jag det för adderande kulturarvsprocesser. Men att man ändå gör skillnad på att en del är utpekat och annat görs mer i vardagslivet, och båda är ju kulturarv på sina sätt. Och mellan de här officiella och inofficiella så finns det ett samspel. Man länkar till varandra fram och tillbaka. Det finns också
kulturarvsportaler som inbjuder folk att länka upp sitt hembygdsmaterial. Och det finns också hembygdsföreningar som länkar till museer och så vidare. Så det är liksom, man börjar samspela på ett annan plats också. Jag har tittat, mycket av min forskning har handlat om människor som gör saker, till exempel i Norrköpings industrilandskap, som ju är ju ett riksintresse, som är ett utpekat officiellt kulturarv, men där gör människor en massa kulturarvsrelaterade saker. Och likadant Alvasa klosteruin, det är också ett officiellt kulturarv, men det finns en inofficiell teaterföreställning som görs år efter år, så de är hela tiden ofta länkade till varandra, de är inte orelaterade. Så jag skulle vilja säga så här, att vad som händer idag då, det är att man har katalogiserat allting. Eller inte allting, men väldigt mycket. Men också att man börjar institutionalisera sociala medier för att nå ut då. För att länka mellan institutionerna och andra former av minnesarbete. Och sociala medier har väldigt mycket blivit någon slags resurs för delaktighet och deltagande. Och just nu så är man mycket, förståeligt nog då, inriktad på att hitta tekniska lösningar. Men man kan också fundera på om det handlar om att skapa nya yrkesroller. Det handlar kanske från att gå från en yrkesroll som är utpekande. Detta är kulturarv, så ska ni användas, så ska den vårdas, så ska man göra. Till en mycket, mycket mer kommunikativ roll. Vad är kulturarvet? Vad gör vi med kulturarvet? Vad händer med kulturarvet, med kulturmiljön i vardagslivet? Och det kanske innebär att man får röra sig någon annanstans än där man brukar röra sig. Ja, vi ansvarar ju för officiell statistik inom kulturens område. Så ett av områdena är kulturmiljövårdstatistik. Ja, det är ju ganska svårt att säga så, men vi tänkte börja göra det ganska enkelt så att säga. Så vi börjar med att visa vilken kulturmiljö finns som är skyddad. Och sen så vill vi gärna kunna visa hur mycket pengar, hur mycket anslag finns för kulturmiljö. Och vad har de här anslagen använts till? Och sen kommer vi att se om det går där det finns uppgifter då. Besök till exempel till olika museer och kulturmiljöområden. Jan Nordvall heter jag. Jag är generalsekreterare på Sveriges Hembygdsförbund. Varför du kom hit idag? Jag blev inbjuden hit eftersom det är ett viktigt samtal tycker jag. Som handlar just om kulturmiljöfrågorna som... Jag kan hålla med om den beskrivningen som har gjorts av ämbetet också inför den här konferensen, att kulturmiljöarbetet hamnar lite mellan stolarna när man pratar kulturpolitik regionalt. Kultursamverkansmodellen bygger väldigt mycket på det tidigare statsbidrag som gick mer riktat ut till regionala museerna, andra regionala institutioner och till konsulenttjänster och liknande. Där har ju kulturmiljöintresset kanske inte pekats ut så tydligt, utan de har liksom legat under museianslagen. Och ja, jag tycker att det försvinner lite grann i den här diskussionen. Jag tror att det är bra att föra ett samtal som kanske gör regionala beslutsfattare lite mer medvetna om att man behöver väga in kulturmiljöfrågorna och kulturmiljöarbetet i ett mer övergripande kulturpolitiskt sammanhang. Så det tycker jag är jätteviktigt. Sen företräder jag ju civilsamhället som man brukar säga, eller föreningslivet, en stor folkrörelse. Och det har jag kunnat notera att vi under konferensen så har ju hembygdsrörelsen och de frivilliga krafterna liksom nämnts ideligen. Så. Och det tycker jag är ju positivt överraskad. Jag trodde inte riktigt att man skulle värdera oss riktigt så högt i det sammanhanget. Till sist så vill jag bara säga att även om det kan framstå med loggor och annat som att vi själva på Riksantikvarieämbetet har ordnat den här dagen, så är det inte helt sant. Vi är ett stort, stort tack skyldiga till flera andra parter i arbetet med att organisera konferensen. Jag vill särskilt framhålla våra samarbetspartners i tre län, Västra Götaland, Skåne och Västernorrland, med vilka vi har ett särskilda överenskommelser som vi jobbar tätt med när det gäller att följa, utveckla och samverka kring arbetet kring kulturmiljöfrågor och den regionala politiken. Så att ett stort tack till alla er som har bidragit på ett eller annat sätt till att göra den här dagen möjlig.